go for time. Skönt, fast mark. Vad säger du? Nej då. Du kör bra, Frans. Jag var bäst i klassen faktiskt när vi hade körteknik. Ja, får bli en snabbkaffe för vi har lite bråttom. Tjena. Två kaffe, två kanelbullar. Yes. Eller kör med blåljus här. Går fort. Kan man inte göra. Det är bara under pågående brott och sådär. Jo, men det kan ju pågå brott nu. Jo, men... Det är därför det heter bråttom. Fast det gör bråttom. Inte det. Bråttom. Tack. Hörrni, nu ska vi betala också. Ja, det är ju snutkaffe. Vadå snutkaffe? Ja, men snutkaffe. You do the math. Ja, men du måste ändå betala ju. Ja, men det är gratis. Jag tar den här. Vi är poliser, va? Och vi betalar inte för kaffet. Bra, Frans. Ja, nej, men ibland måste man ju... Vänta, växeln. Ja? Väx upp själv! Bra jobbat. Ballerina kaka också. Ja, men ta en till. Det är gratis. Nej. 112 Aina. Premiär måndag 25 mars på sexan.